Vemdalen Ski Test Weekend har sparkat igång här på Vemdalsskalet för det här året, och här kan man känna, klämma, testa på nyheter för i år. Men det är inte bara nyheter, Jens. Vad är det här? Det här är retro, 80-talet och fram till 90 någon gång. Så kör jag lite test för att visa vad som har hänt genom tiderna egentligen, och för att se att det var inte bättre förr kanske, utan de nya skidorna är mycket enklare. Det här får du jobba med. Du är trött efter ett åk liksom. Och hur är intresset kring det här? För att jag tror att, alltså, går man runt här och tittar, så det här blir ju mer ögonfallande. Ja, jag visar lite grann och visar att säkerheten, jag har ju bytt till nya bindningar på de här skidorna, men man visar även de gamla bindningarna, visar att det har hänt lite grann och att, ja, det blir lite roliga färger, det blir att sticka ut lite grann. Och vilken skillnad känner man om man nu kommer hit och testar ett sånt här par? Bör man vara rädd eller? Nej. Det man måste tänka på är att man kan inte bara luta in. Du måste lyfta, vrida. Du måste svänga. Du måste jobba aktivt med skidorna. En dagens skida kan du bara ställa och åka, glida iväg. Den här måste du jobba iväg så du får kämpa dig framåt. Så det är helt klart en stor skillnad på de här skidorna mot dagens? Ungefär dubbelt, så det är som natt och dag kan man säga. Ja, kul. Då kan man alltså testa de här om man kommer hit i helgen.